Välkommen till Torsbybadet och Sysselbäcks badhus. Två underbara badhus för alla människor. För att trivas och ett välbefinnande ska kunna tillgodoses så har vi regler som gäller i båda badhusen. Reglerna är till för att ni ska kunna få en bra upplevelse av badet och vi ser förstås fram emot att ni ska följa dem. I receptionen finns personal som gärna hjälper dig med allt du behöver inför ditt besök både till badet och gymmet. Du kan hyra badkläder och handdukar, teckna gymkontrakt, köpa simglasögon och även badkläder. Skogränsen är nästa anhalt som du kommer till och självklart tar man av sig skorna här och placerar dem på skohyllan. Kom ihåg att du alltid ska duscha och tvätta dig med tvål innan du badar. Tvål finns i duscharna om du inte har någon med dig. Ta gärna en bastu också. Om du duschar noga innan badet kommer poolen att ha ett bra vatten och din kropp kommer inte att klia eller lukta klor efter badet. Du får inte ha underkläder under dina badkläder. Det är också viktigt att dina badkläder är rena. Spring inte i badhusen. Det är ofta halt på golven. Knuffa aldrig någon annan i badhuset. Man kan skada sig allvarligt. Vid vattenrutschkanan är det viktigt att titta på ljusen som bestämmer när du får gå upp för att åka. Bara när lampan lyser grönt får man gå upp en i taget. Ingen ska stå och vänta på sin tur där uppe vid starten. Ljuset har rörelsedetektorer, så när man närmar sig aktiverar systemet och turordningen kan starta. På Torsbybadet är banorna 1 och 2 till för motionssimning. Där får du inte leka. På de banorna ska du vara om du vill motionssimma och göra många längder. I gymmet gäller det att rotera mellan de olika maskinerna och inte uppta en maskin för länge. Det kan vara flera som vill använda just den maskinen eller de hantlarna. Var snäll och lägg tillbaka vikterna och redskapen efter dig. Koppla gärna av i vår relaxavdelning. Se på TV, bada bubbelpool, lyssna på musik eller bara slappna av. Vi hoppas nu att ni för allas trevnads skull kan ställa er bakom våra regler och vi hoppas också att ni får många härliga stunder i våra badhus.